第三次世界大戦が続き、氷河期が到来することにつれて、寒さと空腹が続く地球、引率者は連合軍所属の上司、エドを呼び出します。新しい命令を受けて難民村で降ります。しばらくしてエドを連れて行く中尉。Tiene un papel. Så lite. Hur ska du klara av det här? Hoppa in. Edo は基地に行くと思い込んでいたんですが、注意は基地と反対方向に走ります。あ、どうも、パクさん。Ja, leutnant. Or familj kvar? Jag vet inte, leutnant. Vart är vi på väg? Ja, det här är inte vägen till basen. Ska du hämta något? Stanna här. 注意はエドを置いてどこかに向かい、状況がわからないエドは慎重に外に出てみます。エドは急いで車を走らせてそこから出てきます。エドが到着したのは軍事基地、もともと目的地になるべきだったところです。身分証を提示してエドは大佐に会いに行きます。エドと同じ状況の隊員たちが一人二人集って、ミスコプロカリンにやっしょった。トゥエルディマエフォルチュエエセトゥコデボンボデシュエゴエトゥヒナデベキディシエタ3500。大佐は隊員を集めて任務をブリーフィングします。バッテストアクマさんコマンドフランミカンセッテイラカプテンギラムサンディエンバレイエンプロパガンダ。Fienden har slagit ut stora delar av våra förband. Det är hundratals kilometer här som är förlorade. Då är vi helt avskurna och hela kusten. Vi håller på att förlora kriget. その後、形勢を逆転させる方法があると言います。Hela skärgården istäckt. Man skulle kunna bära en soldat på skridskor. Ert uppdrag består nu i att ta två kast. Lyckas ni så vinner vi kriget. Misslyckas ni är allt förlorat. Några frågor? 100 nautiska mil. På skridskor. Det här är inte någon förfrågan, Ed. Det är en order. Inte du, Ed. 成功確率は最悪だが、とても重要な任務。大佐は目的地に行けば娘に会えると言います。Vi hittade henne i en flyktingförläggning vid gränsen. Var? Ni kommer att återförenas så snart du kommer fram. Och kommer du att lyda order? Ja, överste.Bra, utmärkt. Då kan du utgå. Edo は娘のために任務を受諾します。任務に行く前に軍装をする隊員たち。Svart kabbar, allt under kontroll. Medpack, tampar, linor, dubbar, lite annat smått och gott. Varför är det här? Vad menar du? Har du aldrig sett på riktiga skridskor eller? Avfärd imorgon innan skymning. しかしその夜、敵軍の爆撃が始まり、予定より早く任務が行われます。その時エドが捨ててきた注意が合流して、燃える基地を後にして急いで出発します。夜通し休まず前に進む隊員たち。ここからは敵の領域です。Det är enkla mål här ute. Från deras prickskyttar. Det är bara 3 nautiska mil kvar till Bastholmen, så vi tar oss dit och så väntar vi in mörkret. また前に進もうとすると。Vi tar honom ut. Var försiktig.
レア、ごめん。お腹あったな。エドはカプセルを救うために水中に潜ります。体位はすでに凍ってしまって、エドは急いでカバンを脱がします。Vad är det först, Barry? Vad hände? Sa vi Barry? De har inte hört oss förr, så har de hört oss nu. 幸いに捨てられた家を発見します。Vi måste göra det här på eld. Det är så kallt. 敵の攻撃の危険がありますが、一旦火をつけます。 Okej. Okay. Ja, så är det.Nylund är att den höjstrangskärren och det hamnar här kommentorn. Varför Nylund? Jag tycker att vi ska ledas av någon som vet vad han gör, inte gruppens reserv. Väl du snackar om det. Teamen och skicken och megutte kolon och sluftar. Har räddat kapseln så hade vi ingen mission, eller? Och Nylund är den höjstrangskärren, det hamnar här kommentorn. Hageani の仲裁で状況は終結します。数日後、変な音で目が覚めたエド。おい、おい、わずかの差で敵の爆撃を避けます。エドは無線をしていた同僚を疑います。Och jag vill bara kolla att hon överlevt. Det är allt. Det är allt. Det är allt. Kom, kom. Vad gör vi med honom? Han följer med. Utan vapen. Ett av de krigsövningarna har gått över. Vi ska gå tillbaka till teamen. För fan, det är jag. Skitskott i smällan inför. Det är för stille. いつの間にかまた夜が訪れます。数多くの死体を発見します。しばらく息をしているあの時、幸いに死んだ人はいないです。 OK やな、 OK vi går över den. Kom igen nu, vi ska skynda oss, sticka, kom tillbaka när som helst. 凍った路面から離れて歩いて移動する隊員たち。民間人の老夫婦に会って休息を取ります。bott på en bra mycket längre än så. Ja, var skulle vi ta vägen? Så det är bara ni här? Ja, nu så är det det. Det är nog mycket fina möbler. 会話中にエドがホープを落として瞬く間に銃撃戦が起こります。何だ何だ、この過程で一人が死んで一人が負傷をします。はい、スタイフン、ヘイ128、アンロパイビスコープラルカリミ。ヴァヴィルカリミ、コンヴィスコープラルカリミ、キャンテプラトヨスネ。それよ、ガスプラルフォロン、トミアルバッタンのマート、ウォークランテレミネット。隊員たちは現場を整理した後、そこを抜け出します。ところが思ったよりひどい負傷。急いで治療するところを探さないといけないです。凍っている船を一つを見つけます。Vi kommer inte nå att döda den gryningen. Om vi anropar någon. För riskabelt. Det är bara vi och fienden här ute nu.Vi kan inte bara lämna honom. しかし、好奇心を我慢できず、カプセルを開けてしまった隊員。Lägg ner kapseln. Lägg ner kapseln. Hej, hej! Granvik!
中には驚くべきことに生物化学兵器がありました。その後エドは船を巡察し、遠くに明かりを発見します。その間ハゲアニは命を絶ちました。Du för fan inte som att man inte har tagit livet av sig. Vad gör du? Ni kan stanna här om ni vill, men jag fortsätter. Jag tänker fan inte dö på. 船から出て再び目的地に向かいますが、氷の厚さが薄くなります。結局危険に陥り、同僚たちに助けてもらってやっと命を拾います。やむを得ず前進する3人。その時閃光弾が爆発して銃弾が飛んでくるんですが、狙撃銃で敵を処理します。そう、han som jag sköt var den enda som fortfarande levde. Vi är nästan framme, vi behöver inte tänka på det mer. Det är inte vårt problem. Vi fortsätter att döda innan gryningen. 翌日、カプセルと一緒に消えてしまったチュウ。しかも敵軍の攻撃まで始まります。敵をすべて処理しましたが、あっけなく手榴弾に死んでしまいます。結局エド一人だけが生き残ります。負傷したまま逃げた注意を追いかけ、遠くに注意の姿が見え始めます。Ge mig kapslarna. Låt flyktingströmmarna. Det kommer vara miljontals döda. Det är ett vapen mot oss alla. Släng kapslarna! Edo は娘のためにカプセルを運搬します。その時雪の中に誰かが現れて、エドはそのまま気を失います。医療施設で目を覚めたエド。そこは幸いに目的地でした。そこの総責任者に会うことになります。キャロリーヌ・エッド・ニールンド・チューイも先に到着していますね。メダリア。Vi tar det sen. Ni behövde all motivation ni kunde få där ute. Men din dotter har aldrig varit här. その時になって騙されたことを知った。娘に対する愛は復讐心に変わります。Du hade rätt. Vi kan inte låta dem använda det. Har en plan. Två invalider mot en hel jävla armé. Vad har du förlorat?カプセルを閉めてウイルスの散布を防ごうとする二人。Vi ska fram. Jag kapten. Visa oss vägen till laboratoriet. Till våning. Femma. Tack. Vi ska fram. Leda igen. あまりにも簡単に実験室まで到達します。Kapten, ni har inte tillträde hit. Vi har tur, vi ska be här. Ner på golvet, ner på knä! Av med maskerna!研究室を掌握し、カプセルを手に入れます。どこまで？どこまで？
Vädret som smittade ner hela basen. Evakueringslarmen. 人群れの間に混じって外に出るエダ。顔を全部見せても無事通過です。注意が去るとエドが包囲されます。注意はエドを置いてヘリに乗り、エドは手榴弾を握ったまま崖に向かいます。その後映画は場を去る注意の姿を見せながら終わります。今日紹介したブラッククラブは2022年に公開されたネットフリックスオリジナル作品です。シュエードンで制作された映画で戦争が起こった未来が描かれています。序盤中盤までは興味深い部分と緊張感が続きますが、後半に行くほど突然な展開になります。結末は本当に急な仕上げで蓋然性も足りなかったです。それでも所々出てくる小規模戦闘はそれなりに見応えがあったと思います。フルバージョンはNetflixで視聴できます。映画弁当でした。ご視聴ありがとうございました。